Ja, jag har köpt en gård här då. En gammal gård. Det är väl något, en dröm som man har haft hela livet. Få bo på en gård och äga markerna runt omkring och koppla ihop det här liksom med mat och leva och med den plats man är på, så att säga. Jag har varit vd i några bolag då, så det har varit kul, jätteintressant. Mycket tjänstemannaarbete, det är kulare att komma närmare naturen. Men det är dåligt betalt då, att jobba nära naturen, men jag tror ju att på något sätt kommer vi tillbaka dit där mat kommer bli mer och mer värdefullt och att man vet vad man äter. Ja, det var en gård på 99 hektar då, det är väl cirka 80 hektar skog och så åkermark. Och så ligger det ju fint till ute på en udde mot en sjö som heter Långsjön då, utanför Härnösand. Jo, men det känns ju som att det är en bra plats att växa upp på också, närmare naturen för barnen och sådär. Man kan ju tänka sig att det är läskigt att flytta in i ett stort hus, stort gammalt hus, men nu har vi ju varit i varenda vrå och vänt upp och ner på huset, så att och de har ju liksom sett synar i sömmarna, så att säga, så att det kändes nog inte så konstigt ändå att flytta in. Det gick över förväntan, de trivs jättebra. Jag vill ju behålla de gamla materialen liksom i så stor utsträckning som möjligt för att och så behålla känslan i huset också, så att vi har försökt behålla lister och ja, samma som det har varit förut. Det blir lite som att bo i en möbel lägger man ner en massa arbete på och det blir fint, så att säga. Och det här är ju som en möbel, ett sånt här trähus, så att säga. Jag tycker det är fint och så sen känns det äkta och genuint på något vis. Jag ser ju liksom de saker som har suttit här på väggarna. Ja, kanske vissa saker här som golv och tak och sånt där är 200 år gamla och det är fortfarande jättefint. Och det är ju för mig ett bevis att det håller över tid liksom. Liksom det finns så lång erfarenhet av de här gamla materialen och så att man vet vad som händer med dem över tid. Och så sen har det ju varit det här också att ett hus ska det vara så tätt idag, för vi ska ju spara energi. Men jag liksom vill att det här huset ska kunna andas och jag tror ju att det finns en hälsoaspekt i det där också, att det är bra att luften kan röra sig och sådär, så att det inte blir instängd luft då. Om man får mer problem med mögel och andra saker då. Och det finns det väl också ett pris för, det är inte bara energi liksom. Hälsa kostar ju pengar också. Vi har ju planhyvlat undersidan eftersom de var huggna undersidor på de här golvplankorna. Och då försvinner ju all historik. Så nu har vi liksom sågat löst den och fällt in den efter vi har hyvlat. Så där står ju hemmansägare Erik Nydén. Satt ny kakelugn och lagt om golvet den 21 maj 1917. Erik Nydén född den 18 juni 1883, står det där då. Sen har vi skrivit lite vad vi har gjort nu då. Jag har en Logosol, det är en M8 ihopskruvad med en M7, men det är ungefär samma grejer. Som jag har sågat och kantat med. Det är ju kilsågade paneler inne på väggarna och även kilsågat på golven. Mycket av virket är sågat själv. Jag säger alla paneler inne här till exempel, väggpaneler då, eller bröstpaneler, det är ju sågat själv och torkat. Det är vindfällen faktiskt. Och så de riktigt långa bitarna, saknar någon bit, så att där har jag faktiskt fått såga upp en flaggstång som låg på tork här också. Det har ju, och så varenda smyg som är gjord här också är ju eget, både hugget och sågat själv då. När vi ska nytillverka lister och sådär då, så har vi ju kopierat de lister som har varit i huset och så har vi beställt stål då och nytillverka dem då med de gamla profilerna, så att säga. Och det känns ju väldigt bra när man kan behålla känslan i huset. Där är några lite små grejer som man ändrar som man tycker liksom att ja, men det där går att göra bättre. Men ändå liksom göra de ändringarna och försöka ska behålla helheten, så att säga. Köp ett nytt sådär kilsågat golv. Ja, det går ju på 40-45 000 gick det till köket och
Och sen då till salen till exempel, och det är nästan dubbelt så stort, är ju, vad skulle det kosta motsvarande? Och dessutom så är det mycket hårdare de här gamla golven också. Så att det, man kanske tjänar 50 000 på att göra ordning ett sådant här golv, och då kan man ju kosta på några stål också. Det är ju små pengar i sammanhanget. Det här köket får man liksom inte renovera var 20 år, utan det här är ju renoverat nu, och nu ska det vara så här i 50-100 år. Och då vill jag välja material därefter, och då är det här, ja men, riktiga, man vill inte ha så limmade laminat eller sådana delar som ramlar bort med tiden, utan jag ska nog ta det lite lugnt ett tag. Men det blir ju kanske någon, man spikar ihop någon altan eller någonting, det kan man räkna med att det kanske blir något sånt mindre projekt, men skönt att återhämta sig lite faktiskt efter ett sånt här intensivt projekt.